Hemkommen från VM i armbrytning i Moskva besökte flerfaldiga världsmästaren Heidi Andersson Peter Svensskolan i Helsingborg på måndagen. Skolan fick ett armbrytarbord som Heidi Andersson var där för att inviga och samtidigt ge eleverna världsmästarinstruktioner. Jag driver ett projekt där företag och organisationer kan adoptera och sedan donera bord till skolor och fritidsgårdar. Och så vi introducerar det, och det har vi gjort genom att jag har haft grundinstruktioner i armbrytning och sen har vi haft en armbrytartävling. Verkar eleverna tycka om armbrytning här på skolan? Ja, men det verkar de absolut göra. Det har varit fullt ös. På Peter Svensskolan arbetar Heidi Anderssons bror Torbjörn Andersson som lärare. Och han kommer att träna de elever som vill i armbrytning. Armbrytning är ganska enkelt. Det behövs ingen direkt utrustning. Har du ett bord så är det bara att bryta och man behöver inte ta med sig någonting på en träning eller något. Så att det är en enkel sport på så sätt, och det tror jag tilltalar många. Målsättningen är att vi ska få bredd på vårt första skol-SM som arrangeras i armbrytning den 14 december i Östersund. Vad har du för tips om man vill bli lika bra som du på armbrytning? Tålamod, tålamod. Mitt mål när jag började som liten 11-åring, det var inte att bli världsmästare. Det var att vinna en match, och det tog 3 år.